Hallå, hallå. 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 Hej, hej, hej. Hej. Du, jag tänker på det här vi pratar om när det gäller filmen. Desto mer jag tänker på det så tänker jag på att det kommer att krävas väldigt mycket av dig. Ja, men det kanske handlar mer om vilken plats du är på i livet. Att man måste ändå väga in det och kanske vara väldigt öppen med det, så att säga. Jag tror jag förstår. Nej, det ska inte vara problem. Nej. Om det skulle det vara det så säger jag väl ifrån med detsamma. Det här är den sista bilden jag tar av min bästa vän. Det är bara en liten del av alla planerade situationer som vi hinner filma. Som små fragment av det han varit med om. Och jag har egentligen bara två val. Att låta hans upplevelser förbli dolda. Eller att fortsätta berätta. Kan du se likheter mellan dig själv och Mattias? Ja, absolut. Med en jävla otur så skulle man kunna ha det sista själv. Skit som pågick eller sådär. Han berättade ingenting om det.